Hej allihopa! Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag så blir det en vlogg. Utan keps och utan jacka. Det är bara för det var ösring i att man nu på denna onsdagsmorgon. Mm. Så var det. Ja, nu är jag på väg hem, handlar en och upp på Lidl. Ja, jag behövde. Ja. Så var det. Ja, på väg hem. Ja, det har gått 3 skoldagar den veckan. För mig eller så. Ja, men den här vloggen är uppe, då är det torsdag. Japp, så har det gått 4 skoldagar. Ja, så har det gått 2 skolveckor. Så har det, så fort det har gått. Ja, så har det. Kan jag visa här igen? Ja, bara lite. Ja, så lite förkylning. Ja, lite barn. Kids. Ja, så är det. Och idag så ska det då vara friskolan. Men jag har tänkt att jag inte ska gå just idag. En annan dag. Kanske nästa vecka. Vi får se. Vi tar det då. Här är det då. Kyrkan, Teleborgskyrkan. Så är det. Japp. Ja. Ja, det är en liten promenad. Utomhus. Ja, efter jag handlade någonting på Lidl och då var det där. Så är det. Ja. Då har inte jag så mycket att säga. Jag gillar, kommentera, kommentera, sprid, klocka, dela, så missar ni aldrig nästa video. Hejdå.